What the fuck? What? Du kan köpa han för 17. Varför 51? What the fuck? Nu var det bud. 51, titta här. What the fuck? Skojar du? Varför vill du köpa han för 51? När du kan köpa han för 17? Vad är detta? Vad fan är detta för något jävla spel? Bullshit!